a production of ChristianSchon.com. Ja, men då hälsar vi idag Jesper Fröidh från Paradise Hotel. Hjärtligt välkommen. Tack så jättemycket. Båtarna på Scandlines. Och vi drar väl igång i ett rasande tempo. Ja, det vill lika bra. Hur hamnar vi på Paradise Hotel egentligen? Hur kom du komma där? Och skulle... Ja, för jag har en lång historia kort. Så var det liksom att jag och en kompis satt och drack några öl. Så skulle vi byta musik. Så kom det här upp, sök till Paradise Hotel. Och jag bara nej. Han bara jo, nu ska du söka. Jag bara nej, jag kan inte. Så jag är för gammal för det här. Men så vet du, fortsatte vi dricka någon öl. Och sen helt plötsligt så gick vi in och så började vi göra en liten ansökan till mig. Ja, bla bla bla. Jag har haft min festival och jag håller på med det. Och så skickade vi in några konstiga bilder och sånt. Sen en vecka efter så skickade de ett mejl. Ja, du ska spela in ett videoklipp på dig själv. Där du ska berätta lite om dig själv och sådana grejer. Men jag bara nej, det är inget jag vill vara med på. Jag visste knappt vad det var för något. Men så efter en vecka till så ringde de. Så var det samma kompis som var hemma hos mig. Och de bara, jag kom till Audition i Malmö. Jag bara, så sa min kompis, jag kör dig. Jag bara, ja då. Så han körde mig dit och det gick bra. Och de tyckte jag var trevlig och de var trevliga. Sen så fick jag, nu måste jag skicka in en video. Men jag tänkte nej. Så var det bara typ 2 dagar kvar innan det var sista ansökningsdagen i videon. Så hände något väldigt sorgligt. Min kompis som verkligen ville att jag skulle vara med på Paradise Hotel, han tog sitt liv. Och då hade vi en avslutningsfest med alla hans vänner hemma hos min syster. Så tänkte vi att han ville att jag skulle vara med på Paradise Hotel. Så vi gjorde alla känslor och allt vi hade. Vi filmade in mig, skickade in det. Och jag kom med och gjorde det för min kompis skull. Jag heter Jesper Fröidh. Jag är en glad människa. Jag samlar på en sak och det är leende. Hoppa upp gumman, ska de smaka lite kuk. Man ska vara lite romantisk. Så. Vad säger du där borta, Niklas? Jag pratar med mig själv. Jag får i alla fall vettiga svar. Jesper, tror du kommer trivas här? Ja, det tror jag faktiskt. Bra utsikt. Det menar jag alltså, tjejer. Ja. Jag gick till doktorn. Vad slog han till mig? Ja, nu kan du gå ut i mörkret för du verkar ha bra reflexer. Jag älskar skedar. Jag fick göra det här. Jag försökte verkligen. Hon ville ha sitt speed. Hon bara... Ja, du kan få hålla så här. Jag bara, okej. Jag vet, är dubbelt så gammal som dig, men vi kan i alla fall hålla hand ordentligt, kärring. Hur klarade du dig utan Rögle när du var på Paradise Hotel? Du är ju en stor Rögle-fantast, har jag förstått. Ja, det stämmer. Det var liksom, precis innan jag åkte iväg till Paradise Hotel så hann jag se lite Rögle-matcher. Så jag fick lite Rögle-dos. Och sen hade man ingen kontakt med omvärlden. Så jag hade ingen aning hur det hade gått för Rögle. Och så, sen när man kommer tillbaka hem så fick man höra att det hade inte gått så bra. Så man bara, jaha. Det var för att inte jag har följt dem. Så började jag följa dem igen. Sen var det ytterst nära att de gick upp till elitserien. Men då var jag i Thailand. Alltid när jag åker iväg så är de nära att gå upp till elitserien. Ja, sen har du någon festival också? Någonting du håller på med? Ja, det stämmer. Jag har haft en festival sedan 2008 när jag fyllde 30. Så ville jag inte ha en vanlig liten fest utan jag tänkte jag får slå på lite stort. Så jag och några kompisar byggde upp en liten scen, byggde upp ett litet campområde. Frågade mamma, kan vi få ha, hon bor på gård. Kan vi få ha en festival på din gård? Hon bara, ja, om jag får ge gratis kramar till alla som kommer. Jag bara, deal. Så vi hade en liten festival för typ 300 personer och sånt. Massa band som spelar, hade typ 2 dagar. Sen var det så många som tyckte det var så bra så sen 2010 så fyllde min lillebror 30 år. Perfekt tillfälle för att ha en ny festival. Och då var det min kompis som äger en gård utanför Ängelholm som sa om du vill så kan du ha festivalen på vår gård. För det är bra busförbindelse från Ängelholm och allting. Så vi anordnade en festival där och det var jättelyckat. Massa folk och campinggäster. Så
var många som tjatade en 2011, men jag tänkte att vi ska ha 2 års intervaller så att det inte blir för tajt. Så vi hade det igen 2012 och det blev ett succé den gången. Alltså det var både mattält och det var riktigt bra. Så då var det så mycket att vi var tvungna att ha det 2013 igen. Det höjde sig ännu mer, för då fyllde min systers man 40 år. Så var det 40-årsfest samtidigt som vi hade festivalen. Och det blev riktigt lyckat, så att nu i år 2014 ska jag ha min 5-gångsjubileum. Så det höjer snäppet ännu mer med fler artister och bättre eldshow, förverkarishow. Pappa D ska spela och det kommer massa lokala band och det kommer bli en succé. Och det är till och med förfest den 31 juli. Sen kommer festivalen att vara den 1 till 3 augusti. Och all information finns och hämta på en hemsida som är min festivalhemsida, som är www.fröidafestivalen.se, och det stavas FRÖIDHA festivalen.se. Men man kan skriva in med Ö eller O. Det kommer fram nu. Precis som du stavade. Ja, exakt. Snyggt. Du har något band också. Det stämmer. Det började när jag har arbetat på ett kollo flera år ute i Stockholms skärgård. Så var jag och en kompis som heter Mick. Så brukar min bror komma och hälsa på. Så var det många som hade olika allergier på kollot. Sånt som man kollar när så man vet vilken mat de ska ha, sådana grejer. Så vi började skriva lite låtar om olika allergier, om man var laktosintolerant, om man var nötallergi, så att alla skulle känna sig välkomna. Sen så skrev vi en massa fler låtar och så spelade vi in en skiva. Och sen ringde de från TV och frågade om vi ville vara med på ett program som heter Rampljuset. Jag bara, ja, varför inte liksom. Så vi gick med och spelade med där. Och det var jättekul. Första riktiga tv-framträdet. Och sen ringde de typ någon vecka efter från TV4 och Talang. Frågade om vi ville vara med i Talang 2009. Vi bara, ja, varför inte? Så vi stack dit. Jag och min lillebror klädde ut sig som kossor. Och min kompis som heter Mick, han klädde ut sig som en mick, alltså en mikrofon. Så sjöng vi om att vara laktosintolerant. Och både Bert Karlsson och Charlotte Borelli tryckte grönt. Så att det blev en succé. Så nu har vi släppt vår 4:e skiva, som har precis kommit ut på Spotify. Massa olika låtar om att alla vill lika och allt sånt. Det är skitroligt. Så det är bara att söka på Bröderna Fröidh med Mix. Okej, det har blivit dags att presentera kvällens första deltagare. Och de sjunger allt ifrån nötallergier till dinosauriegrodor. Ikväll så är de här för att framföra en låt som handlar om laktosintolerans. Mina damer och herrar, ge en stor varm applåd till Bröderna Fröidh med Micke! Ska vi tända rampljuset? Ja! Okej, då räknar vi tillsammans till 3 och ni där hemma måste också räkna med mig till 3. Och då menar jag också föräldrarna. Så barnen ser till så de inte kommer undan. Då räknar vi. 1, 2, 3! Det är vi som är Bröderna Fröidh. Och det är jag som är Mick. Jag märkte det med detsamma. Jag redan när så barn börjar amma. Jag fick en magvärkshår. Och även om det gått flera år så uppstår alltid trubbel. i magen uppstår bubbel. När jag dricker mjölkiga drycker. Det bubblar och det trycker. För jag är laktosintolerant. Jag är känsligare än en tant. Och folk säger jag är en fjant. Men han är bara laktosintolerant. Jag är bara laktosintolerant. Jag är känsligare än en tant. Och folk säger jag är en fjant. Men han är bara laktosintolerant. jag gick ut för att spås. I handen stor laktos. Jag blev så jättelåg. Åkte hem med nästa tåg. Ni kanske tror jag bara menar Mjölk från kossors spelar. men jag ger ifrån mig lukter Av alla mjölkprodukter. för
Jag är laktosintolerant. Jag är känsligare än en tant. Och folk säger jag är en fjant. Men han är bara laktosintolerant. Jag är bara laktosintolerant. Jag är känsligare än en tant. Och folk säger jag är en fjant. Men han är bara laktosintolerant. Allihopa laktosintolerant. Jag är känsligare än en tant. Och folk säger jag är en fjant. Men han är bara laktosintolerant. En gång till nu. Laktosintolerant. Jag är känsligare än en tant. Och folk säger jag är en fjant. Men han är bara laktos. Okej, vad betyder att man är laktosintolerant? Vad är det egentligen? Det är som vi visar, man blir bubblig, pruttig, det bubblar och det trycker när man käkar mjölkprodukter. Du ville höra hela vägen? Ja, Du tyckte absolut. det var mycket strålande? Ja. Haha. Det var jättekul. Varför då? För att det var roligt. Du är en ko och du är en mick. Och det är en rolig kombination och nej, men det blir liksom, det är helt galet och därför blir det verkligen kul. Okej. Vad händer med dig? Varför klär inte du ut dig? Eller du kanske är utklädd? Ja. Jag brukar se ut annorlunda ut, men jag tycker jag är fin ändå. Okej, men det tycker jag också. Okej, Robert, vad säger du? Var detta underhållande? Ja, det tyckte jag, för att låten hade ett bra budskap. Och det var, Är det något du vill höra på radio? Det hade varit kul att höra det. Okej, Angela, vad säger du? Jag tycker bara att det är genialt. Det är det enda jag kan säga. Är det enda du vill säga? Ja. Okej, genialt. Ge dem en stor varm applåd! Så vi spelar från alla åldrar till som minsta till alltså på bröllop där, och på typ 60-70-årsfester. Det fungerar för alla åldrar, men det ska egentligen vara barnmusik, men det fungerar för alla, så det är jättekul. Det är sånt trallvänligt och det är lätt att sjunga med och sådana grejer, så det är kul. Sen håller du på med någonting som Alla kan heter det. Ja. Vad är det för någonting? Alla kan är ju två av mina kompisar som håller på med det, som är Pelle Självbett och Kotten. Och de gör ett fantastiskt arbete med att få fram att alla kan, liksom, även om ungdomar sitter i rullstol, har annan handikapp, så ska alla kunna nå ut med liksom, de frågan vi ville vara med och hjälpa till på. Det var en innebandymatch mellan Helsingborg och ett annat innebandylag. Så ställde vi upp och spelade rullstolsinnebandy och mötte ett rullstolsinnebandylag som pausunderhållning och liksom går de ut med liksom att alla kan, att det kvittar vad man än har för handikappat, och de är riktiga eldsjälar. Så så finns det Änglamilen, där anordnar de så att de rullade Änglamilen också, ett helt gäng som de, så att det tror jag stenhårt på att det är en riktigt fantastisk sak, det Alla kan. Så de ska ha ett stort eloge, och jag hjälper gärna till ännu mer med Alla kan. Så det. Var kommer allt det här med att vara snäll och hjälpa till och välgörenhet? Var kommer alla sådana grejer ifrån? Det kommer ju från mina släkt och vänner och familjen. Alltså det är ända sedan man var en liten pågaspoling, en liten pojk, som man har fått den uppfostran. Och sen har jag själv varit mobbad när jag gick i skolan. Och varit i den situationen också, och så man vill gärna liksom hjälpa till på den nivån. Och sen samlar jag ju på leende, så jag vill ju göra människor glada, och det är då genom till exempel ha en festival som är kärlekens tecken, kunna åka runt, och jag är fritidsledare, åka runt på fritidsgårdar och hjälpa till där och på kollo. Jag tycker om att få folk att skratta och le, och det är min familj som har utrustat mig på den vägen. Och vi är väldigt starka, vi har ett stort band i vår familj liksom. Så att jag tror det är där. Och sen har det blivit att man träffar så många underbara människor runt om i världen och runt om här i Sverige och Skåne som man vill hålla kontakt med. Och jag försöker ha som målsättning att prata med minst 3 främlingar och få dem att le varje dag. Så jag gillar att få folk att le. Så du samlar på leende alltså? Ja, jag samlar på leende. Man måste samla på något. Tänkte jag, leende är väl något att samla på.
Det är så lätt att samla på det, för man kan få så många, alltså det finns så många att samla in. Det var något som jag började med. Vi hade någon sån här, jag gick folkhögskola, teaterlinjen med min bror uppe i Arvika. Så var det en sån uppgift vi fick. Vi skulle gå ut på stan, tror jag det var. Så skulle man skulle bara le mot alla. Och liksom se att folk låg tillbaka. Vissa några bara kom fram och hälsa, känner jag dig? Och sen vissa bara låg tillbaka. Så det var nog där det började. Det var typ 2002. Sen har det bara fortsatt. Så det är härligt. Ja, för du framstod ju i Paradise Hotel som den trevligaste killen, en av de trevligaste i alla fall, och gladaste. Så tack. Den som spred glädje. Vad hänger det i? Det är nog också sen, när jag var liten fick jag gå sån hospitalpedagog. För jag hade problem med att prata så här vissa ord. Och då hade vi såna massa övningar, typ med såna, typ man skulle, olika ord man skulle säga. Och då blev det nästan som ordvitsar, vissa av dem. Och sen blev det att det var så kul att hålla på med de ordvitsarna. Och så bara kom man på egna. Och så såg man att släkt och vänner, de log när vi hade sån här lite uppträd, jag och brorsan och syrran och sånt. Sen blev det bara liksom att man såg att andra fick glädje när man gjorde lite roliga saker och sånt. Sen bara fortsatte det att det var kul att glädja människor. Och det är det ju, faktiskt. Det är det som sporrar dig till att hålla på alltså? Ja, det är min stora inspirationskälla. Det är för folk glada och må bra. Jag tycker att fler ska liksom så här bara älska livet. Liksom, att varje dag är en fröjdpunkt, tänkte säga, men jag menar höjdpunkt. Så det... Du har inte funderat på att bli stand-up-komiker med tanke på dina ordvitsar och hela den här biten. Och du hade ju blivit en stand-up-komiker som är en snäll stand-up-komiker, för det är ju sällan de är så snälla alltid vad de säger. Det hade ju varit en ganska udda stand-up-komiker, men ändå trevlig. Ja, jag brukar få den frågan. Ska inte du vara stand-up-komiker? Och då svarar jag så här. Nej, tyvärr, jag har lite problem med knäna, så jag måste sitta ner. Jag fick ju testa på köra en liten stand-up-show inne på Paradise Hotel. Där jag fick egen sån här ingångsmusik, den här Get up, stand up for a ride. Och det var jättekul att få ha en egen, men jag ska nog testa på det någon, bara för att testa på det. Kan man skriva en liten och göra på min egen festival. För det som är så bra när man har egen festival, då får man göra vad man vill. Då får man gå ut på scenen när man vill. Så du kan lika bara grabba micken och köra 5 minuters dåliga vitsar. Det brukar jag göra varje år. Så jag får väl nog göra det i år igen. Ja, men ibland, alltså det är så många dåliga ordvitsar. Men jag älskar, varje gång jag träffar, till exempel när man är på någon fest och sånt, så är det alltid liksom att jag drar en massa vitsar och sånt. Folk börjar tröttna ibland, för det är så många dåliga. Men det är sån här när man har sån här myndiga, man vill bara prata hela tiden. Vad gör du när ordvitsarna tar slut och energin börjar tryta? Det måste ju finnas sådana dagar också. De dagarna är inte så ofta, men när de väl kommer så skriver jag mycket poesi. Jag var ute promenerade i Vildparken igår. När jag plötsligt fick syn på några mystiska spår. Inte från en tiger, en korre eller korv. Inte heller spår från en bonde, från en torv. Nej, dessa spår var stora, rätt enorma må vi tro. I hålet efter stort och fanns en plats för en dinosaurie grodade, bor i våra backen. Dinosaurie groda, han är så stor och stark. En dinosaurie groda, det bor i våra backen. Dinosaurie groda, han är så stor och stark. Hålet ifrån spåret var ju 14 meter bred. Och 11 stycken barn hade i hålet trillat ner. Vid hålet vid spåret fanns det inte kvar en mer. Den som rullar på vid jättebredd kan inte vara med. En dinosaurie groda, det bor i våra back. En dinosaurie groda, han är så stor och stark. En dinosaurie groda, det bor i våra back. En dinosaurie groda, han är så stor och stark. En dinosaurie groda, det bor i våra back. En dinosaurie groda, han är så stor och stark. En dinosaurie groda, det bor i våra back. En dinosaurie
gitarrist och skriver sångtexter. Kan bara stänga in mig på ett rum, ha härlig musik, sitta och skriva lite, bara rensa hjärnan. Gå en liten runda, kolla på naturen. Jag tycker det är väldigt härligt. Det kan inte många tro, men jag gillar att bara gå i mina egna tankar helt själv. Bara gå och rensa hjärnan. Och ofta så när man är ledsen, till exempel om man är utomlands och man är ledsen, så bara tänker jag på vilken underbar familj jag har, så blir man glad igen. Mycket är liksom mina syskonbarn som skänker riktigt stor glädje. Det var till exempel därför min ena syster skulle fylla 13 nu i juni. Så åkte jag hem tidigare från Thailand för jag ville komma på hennes födelsedag. Och min bror har precis fått en liten dotter som är 1 vecka gammal idag. Så nu är det, och sen är mina föräldrar skilda. Men det har gjort så att jag har fått en ännu större släkt och deras respektive har så barn. Så det blivit så när man har nu firar man jul flera gånger och man har större släktkalas. Så det finns fördelar med allting. Så nej, men familj och vänner är väldigt viktigt för mig. Och fast att ibland att man inte hör av sig till vänner på flera månader, så är det ändå så träffar man dem efter kanske 4 månader, så är det precis som att man har bara varit iväg från varandra en dag. Och det är så jag tycker det ska vara. Bara för man är vänner ska man inte behöva hålla på och höra av varandra varje dag. Utan är man vänner så är man vänner och då vet man det. Det räcker. Familjen är spindeln i nätet och sen är det många trådar som är alltså till exempel det är vänner, det är musik, det är poesi, men det är själva familjen som är spindeln i nätet. Var hittar du all den här energin? Ja, jag har alltid hur orkar du med? Jag har alltid haft svårt att sitta stilla, alltid bara full fart. Det rör på mig och jag har spelat fotboll en massa och nej, jag gillar den här energin och jag vet inte var den kommer från folk, men jag tror att den energin håller mig ung. Och stannar jag så kommer den fatt mig så jag bara fortsätter. Då kommer vi faktiskt över på nästa fråga här som är: vem skulle du vilja passa vidare den här intervjun till? När vi ändå har varit inne lite på Pelle Sköldbäck i Alla kan, så jag tror jag faktiskt vill skicka vidare till han. Det hade jag väl göra. Det är han som har startat det här? Ja, Alla kan, ja. Med idrotts... Ja. Att alla kan idrotta. Ja. Han har själv bara ett ben, så det kan du reta han för. Okej. Ja. Har du någon speciell fråga du skulle vilja besvara? Ja. Var får han sin energi från? Och var får han sin energi från att uppmuntra så många ungdomar? Man ser, det är i ungdomarnas ögon att de gillar det han gör och han peppar på. Så var han får sin energi ifrån, det vill jag veta. Ja, vi får se om vi kan få tag i han. Fråga han. Ja, vi har faktiskt lite tittarfrågor också. Nej, de är inte så farliga. Nej. Evelina undrar vad du är för stjärntecken. Jag är faktiskt ett lejon, så jag gillar just stå i centrum. Både jag, min lillebror och min storasyster är lejon. Så man vet ju när mina föräldrar har... Arbetat så kallat. Ja, arbetat. Oskar undrar vad du har för favoritmat. Det är min mammas fastfyllda ugnspannkaka. Och när jag kom hem, första dagen när jag kom hem från Thailand, jag har varit borta ett par månader, så hade min syster gjort en fastfylld ugnspannkaka till mig som vi åt. Och det är så gott. Alltså med lite soja. Det är gott. Jag gillar mycket snabbmat. Men jag gillar också att laga mat när man är flera stycken. Men jag går aldrig på recept, utan jag bara slänger ihop något. Och så ofta så smakar det gott. Tycker jag i alla fall. Carl undrar vad du har för någon idol och förebild. Jag älskar Johan Glans. Jag gillar hans humor. Och när de kör, och David Batra, när de gör den där kvarterets Skatan, tyckte jag var riktigt... Jag gillar deras humor. Och sen... vad finns det mer? Kenny Jönsson. Stor förebild. Blev utsedd till världens bästa back när han spelade i Rögle. Så han är också en stor förebild för mig. Och sen... min farfar. Han är cool faktiskt. Det är han. Så han är också en idol. Vad är det för något kul med farfar då?
Det är massa tempel. Han berättar ofta att jag blev 2:a i en brottartävling. Riktigt bra sånt. Så frågar vi, hur många var med då, farfar? 2. Så han kvar den silvermedaljen. Så att, nej, men liksom, han har också samma humor. Alltid när vi var yngre hade vi alltid sådana här stora familjeträffar hemma hos farmor och farfar. Och drog massa historier och snackade gamla minnen och sånt. Så, nej, han är bara allmänt cool. Kristina undrar vad du har för älsklingsfärg. Blå är min älsklingsfärg. Jag har väldigt blåa ögon också. Nej, men jag gillar blå, jag har alltid gjort. Jag vet inte varför, men blått är flott. Får vi tänka på det. Nej, blått är det. Men jag gillar de flesta färger, men blått är min favorit. Men jag menar inte att tjejerna ska behöva ha blå ögon. Nej. Att de får ha vilken ögonfärg, men favoritfärgen är blått. Så. Vad har du för planer framöver? Förutom min Fröidh-festival. Den 9 september åker jag och en kompis till USA. Och ska göra en roadtrip från Florida till Los Angeles. Och utforska USA, liksom kolla på lite Route 66 och... Hi guys, Mark here with Walter's World, and we're in Williams, Arizona on the Mother Road, Route 66. Cute little town that has all the Route 66 stuff. Believe me guys, when you drive on Route 66 you get sucked into all the things. You want to buy all the t-shirts and signs and all kinds of great stuff because it is the Mother Road. And today what we have are the top 10 towns that you can see when you're on Route 66. Now the thing is, I'm not saying all the little tiny stuff, I'm saying if you're driving through and maybe not everyone wants to ride the road, they want to see towns along the way, these are some towns that you should stop and see on the way. So first thing off, we start in Chicago, Illinois. And Chicago has amazing architecture, and really what you really need to do is take a boat tour of Chicago, because they have these architectural boat tours you can take during the summer and spring, fall. I mean, it is well worth doing. You learn so much about the history of the city and the architecture that's in the city, and it is just fantastic. But it's not just architecture in Chicago. Chicago has amazing museums. The Art Institute of Chicago is a must-see. I mean, they have American Gothic there. You have the Museum of Science and Industry, the Field Museum if you like natural history, the Shed Aquarium. I mean, there's so many fantastic museums in the city that you really, I can't even list them here. Also, if you want to do something a little bit more Americana, you can go to a Cubs game. Yes, go watch a baseball game at Wrigley Field. Nothing's more American than that. Go drink some Old Style and have a great time. Yes, the Cubs will lose. They haven't won for like 100,000 years, but hey, it's a fun time anyway. And when you are in Chicago, there's one thing you really should eat. Make reservations and go have Chicago-style pizza. It's a deep dish pizza that's kind of been flipped because the cheese is on the bottom and the sauce is on the top, and it is fantastic. Second, we go to Springfield, Illinois, the hometown of Abraham Lincoln. And the city is chock full of Abraham Lincoln sites. The most important one, I think the best one there, is the Lincoln Presidential Museum. It has the biggest collection of Lincoln artifacts out there. I mean, you can see what it really was like to be the president at that time. It's not just, oh, here's some of his papers. No, here's how it really was. Here's what it was like during the Civil War. Here's what it was like during that time. And it is just a fantastic museum. You have to go to it. Probably the best presidential library / museum in the U.S. Also, you can see a lot more of places like where Abraham Lincoln worked. You can go to the old state capitol. You can see Lincoln's law offices. Guys, you can even go out and see Lincoln's tomb. There's so much Lincoln stuff here. But it's not just Lincoln in Springfield. The state capitol is really nice, and there's some actually good food to have there, which is kind of funny because you have Springfield's actually the birth of the corn dog or the cozy dog, so you can go there and have that. Also, you can head to Darcy's Pub and have a horseshoe, which is basically piece of toast, piece of meat, French fries, and then drown it in this cheese sauce. Believe me, it's much tastier than it sounds or looks. It's like a heart attack on a plate, but tastier. Number 3, St. Louis, Missouri. And St. Louis is known as the gateway to the West. That's why when you come across the river, you see the arch, the Gateway Arch, because the gateway to the West. And you can take an elevator up to the top and see a beautiful view of the downtown, all over into Illinois as well. And it is really fantastic. Though, if you are scared of heights or scared of small places, I do not recommend going up there. But it is really cool, and you really should go check it out. Now, some stuff you want to do when you are in St. Louis, there's a lot of nice museums. The St. Louis Art Museum is nice. The zoo is fantastic, and it's my favorite price, free.
Okay. Another thing, if you couldn't get to a Cubs game, you can go play against their arch rivals. You can go watch their arch rivals, the Cardinals, at Busch Stadium. And Busch is a beer, actually, and it's made by Budweiser. And there's a Budweiser brewery in St. Louis because Budweiser, the American Budweiser, is from St. Louis. So you can do a brewery tour, which is really cool when you're there. Number 4, Oklahoma City, Oklahoma. Now, OKC has a really nice entertainment district with, with restaurants and bars and stuff like that, so you can check that out. But what I like to go see is more museums kind of things and cultural kind of stuff for Route 66. And there's 2 really great museums that are there. Actually, there's quite a few good museums, but 2 I like. One, the National Cowboy and Western Heritage Museum, so you can actually see what it was like and what it really was meant to be an American cowboy. It's not like it was in the movies. They go through what all happened there. There's nice art there too. Also, you have the National Museum of Western Art, which is fantastic. There's the Botanical Gardens, a nice zoo there. The Oklahoma City Museum of Art is nice. But what's cool is you have a few Route 66 things there too. You go through and you got the Golden Dome that's there. You got the Milk Bottle Building. These typical things you got to get your pictures at. It's really nice. Number 5, Amarillo, Texas. Now, Route 66 just cuts through the very top of Texas. And at Amarillo, you have some really nice stuff to see. Probably the best tourist site to see, it's not necessarily a Route 66 thing, but the best tourist site to see is the Palo Duro Canyon, which will get you ready for the canyons and all the great stuff in the West U.S. But probably the most famous site to see when you do go on Route 66 that passes through Amarillo is the Cadillac Ranch, where they bury the cars, front end down and hood, the hood in and the trunk butt part coming out kind of thing. That's kind of cool. Also, what you got to do is you got to go to the Big Texan, and if you want, you can try to eat the 72-ounce steak. I mean, hey, if you finish it, it's free. I don't know if it's a free ambulance ride to the hospital, though. But anyway, it's kind of a cool thing to check out. There's some botanical gardens there. There's a flint quarry that's been around for thousands of years that's there. And also, there's an RV museum. You can see how people did Route 66 for the last 60 years. I mean, it's kind of a cool thing to check out. Number 6. Well, you could say Albuquerque, New Mexico, but I'd say take the offshoot and go up to Santa Fe, New Mexico. Now, Santa Fe is a very eclectic and artistic city. I mean, it's got this really kind of cool vibe to the town, and this artistic vibe kind of permeates all the really cool stuff in the city. There's lots of museums, there's lots of artists there. The Canyon Road Art District is probably the one place you really want to go to see a lot of the artwork. The Museum of International Folk Art is really cool. The St. Francis Cathedral, I think, is one of the coolest churches to see in the U.S. So it really is kind of this really cool vibe kind of city, which I think you'll really enjoy. Number 7, you have Flagstaff, Arizona. Now, Flagstaff makes a good base for a few day trips you're going to want to take in northern Arizona, but the city itself actually has some nice stuff to see because Route 66 really goes through the center of town. And so I say just take the little right turn and go into the center of town, and there's some great restaurants, some great shopping, very eclectic mix, a little bit of Santa Fe in there. It's a big university town. There's Northern Arizona universities there. Really good vibe. There's also some nice museums there. There's the Pioneer Museum, so you can see what it was like to grow up in Arizona and basically the western U.S., 150 years ago. Also, there's the Museum of Northern Arizona, so if you want to see a dinosaur or you want to see how people lived in this area for the last million years, really cool place to check out. Really, probably the best museum in town. Also, you can go see the Lowell Observatory, where they found Pluto, which is cool. But basically, you're going to use Flagstaff for a base for 3 main trips. One is the Grand Canyon, but I'll talk about that with the number 8 on our list. Another one is if you head east of Flagstaff, you have Meteor Crater. And that's where 49,000 years ago, boom, and a meteor came down and left a big hole in the earth. And it's kind of a cool thing to check out. It's like, wow, there's a big hole there. And the other day trip I want to tell you about is if you go south from Flagstaff and you go into Sedona. And the drive down from Flagstaff to Sedona is probably the most beautiful drive. One of the most beautiful drives in America. You really should check it out. Number 8, you have here in Williams, Arizona, where you can take the ride up to the Grand Canyon. Now, Williams itself has kind of sold its heart and soul to Route 66 nostalgia. So it has all the signage, all the shops, the restaurants, everything is geared towards Route 66.
But guys, if you've come this far on Route 66, that doesn't bother you. It makes you, I mean, it makes you tingle how much you're going to love it when you are there, because you feel like you're back in the 1950s. And it is a really nice little town. The people are super friendly. Lots of great shops, lots of great restaurants. The cool thing is you can take a train from there up to the Grand Canyon. So you can take the train up, do your hiking, do your canyon, all those kind of things. They even have, you know, masked marauders come in and try to rob the train and all kinds of fun stuff. Really good for the kids, but really the town really harkens you back 50 years ago in America. And it is really great. Number 9, you have. Number 9 on our list are all the little towns along the way on Route 66. And they could be, you know, Kingston, Arizona, which is another famous one, or going to the Hoover Dam, or Carlinville, Illinois, where Route 66 goes through the center of town and you actually go around the square. Pontiac, Illinois, where they have a Route 66 museum. Joplin, Missouri. I mean, think of the Route 66 songs. Okay? There's all these little towns along the way that really harken back to a lost age of America and Americana. And if you're going to be coming to the U.S. or you're in America and you want to really see the U.S., you drive Route 66. Yes, these 9 towns I talk about are awesome. You should see them. But also, stop at the little towns. See how America used to be and how great it was and is, and it really gives you this great feel. So stop at those local restaurants, stay at those local hotels, you know, and really get a feel for what it was like to go on Route 66. Number 10, you have Los Angeles, California, and the end of the Route 66 in Santa Monica. Now, LA is known for the Hollywood scene, you know, where they make the Hollywood blockbusters. Yes, you have the Hollywood sign, you have the movie studios. Really, you should do a movie studio tour because it is kind of fun. You've got Disneyland, all these kind of stuff based off there. Also, the movie star stuff. You can go to Mann's Chinese Theater, see where the stars, you know, put their feet in the cement in their hands. You can go see the Walk of Fame, all these kind of stuff. And you do kind of like get that cheesy grin, you know. And what's funny is you can go walk down Rodeo Drive where all the nice shops are, and you'll probably see people you watch on TV the night before, or movie stars and stuff like that. It's kind of cool. But if you don't want to have the movie star experience, you want to have more of a cultural experience in LA, you can have that too. There's amazing museums in LA. Really should check those out. There's amazing architecture as well. My personal favorite, my wife's favorite, she's like, every time she goes to LA, she's like, I gotta go. The La Brea tar pits, you can see where the mammoth, you know, the woolly mammoth's coming out and all these kind of things. It is fantastic. And of course, when you're going to LA, and you're on Route 66, you got to finish in Santa Monica, where Route 66 ends. You got Santa Monica and the Santa Monica Pier, and of course, it's California, so you got to go to the beach and enjoy that. So, and here's a few extra things you might want to know about Route 66. It's over 2,400 miles long, but not too much of it's actually really left. So you're going to be on I-55, I-40, and all these other roads instead. So you're going to have to get off the highway to find the actual Route 66 kind of stuff. And that's when it's going to get you to places like Williams, Arizona, like Carlinville, Illinois, and all kinds of other little towns. So, those are our top 10 places to check out when you're on Route 66. And guys, there's all kinds of little towns, whether it's Gallup, New Mexico, or Carlinville, Illinois, or wherever you want to stop. There's so much to see and do on Route 66. You will love it. It is the mother road, and you really get to see real Americana, and it is fantastic. If you want to learn more about America and Americana, check us out at our website at www.waltersworld.com, and come and enjoy Williams, Arizona, or any other wonderful towns like Flagstaff, all these places on Route 66. Bye! Bye! From Williams, Arizona. Kolla lite olika, ja, massa olika saker och spela bort lite pengar i Las Vegas. Bara liksom, vi har varit i Thailand nu från och till 5 år på samma lilla ö, Phi Phi Island. Det är som en andra familj för oss. Men nu tänkte vi måste göra något annorlunda innan vi åker tillbaka till Phi Phi. Så att nu blir det en roadtrip i USA. Sen efter det hem och fira jul och nyår med familjen och vänner. Och sen blir det väl Thailand igen. Vad gör du i Thailand när du är där? Får folk glada. Jag brukar jobba på en bar, få in folk i barer, och sen ibland så säljer jag biljetter till partybåtar, och sen någon ibland hjälper till på en tatueringsstudio, hålla lite skinn och sådana grejer. Och sen känner jag jättemånga vänner som äger restauranger och barer där, så ibland hjälper jag till där, och annars är det bara njuta av livet faktiskt. Hur länge har du varit på Phi Phi då? Från och till i 5 år nu, ett par månader typ varje år, någon gång 6-7 månader, och nu senast var det 3 månader, och ja, lite olika. I brought you a poem. The name of the poem is Time. Time. Fuck off! Oh my god! What the fuck? Are you okay? Are you okay?
Oh my. För det stod på Facebook att du bodde på Pippi. Det är För vad jag har hört så här, sen och kommit fram till här, det är att här hemma så har du inte större lägenhet än att det är bara en resväska. Ja, det stämmer. Det är lite motto som jag har. Liksom att, i och för sig kan det vara en stor resväg, men att, liksom att man ska kunna, eller så känner jag i alla fall, att man ska kunna, att det jag har ska jag kunna få ner i en resväska så jag kan bara dra iväg när jag vill. Friheten. Att jag inte är låst. Men det är bara en sån filosofi jag har. Liksom. Det är upp till var och en, men jag gillar det. Och det står ju att jag bor på Pippi, för det är mitt andra hem. Liksom. Det är där jag också har min andra familj. Så det är vet du, Ängelholm, Klippan och Pippi som är typ mina hem, kan man väl säga. Men det är inte jobbigt att resa runt med bara en resväska liksom, och inte ha någonstans och fast liksom? Jag har ju jag är skriven hos pappa så att jag kan få hem räkningar och sånt. Och där vet du, kan man stoppa undan lite väskor om man har det. Men jag har ju inget, jag äger ingen bil och ingen tv och sådana grejer. Utan det är lite som att få plats i typ en resväska. Och sen vet du, när man är och reser så kan man alltid köpa grejer där på vägen lite. Men jag är inte så himla materialistisk, eller vad det heter kan man så. Ja, utan jag lägger hellre pengar på en resa än att köpa en fancy bil eller sånt. Så det, men det gör det. Ja, någon gång kanske jag blir vuxen och får ett stabilt förhållande och barn. Men just nu så känner jag fortfarande att jag vill vara lite på resande fot och vara lite den här globetrottern. Lite, jag åker runt och jag trivs i sol och värme. Så då blir det. Och vad är det som gör att du vill ha den här friheten? Jag har varit förlovad en gång. Och vi har haft så jag har känt på det också. Men ja, och sen efter det så kände jag nej, nu vill jag vara fri igen. Liksom att inte vara låst i något, att kunna bara åka vad som helst. Men alltså, långt här inne finns det säkert den här att man vill skaffa familj och ha en fast punkt. Men jag ser ofta alltså, vad händer just nu. Och just nu så känner jag att jag vill vara på resande fot och jag vill utforska lite och utforska världen och ja, men någon gång ska det bli en fast punkt. Men den frågan får jag ofta, den här, ja men ska du inte skaffa familj och barn och allt sånt där. Någon gång alltså, om det händer så händer det, och händer det inte så händer det inte. Det är så det får. Jag får ta det lite med en klackspark. Och det blir åldern går högre och högre upp, alltså jag känner ingen stress och jag behöver inte ha barn här i livet. Jag är glad för mina syskonbarn. Och jag faddrar till alla mina syskonbarn hittills. Så skulle det hända att jag skaffar familj så är det väl härligt. Nej, men det är en härlig känsla att faktiskt att kunna släppa liksom. Men frågan är vad man får ifrån. Nej, faktiskt det är... Var det kommer liksom. Ja. Faktiskt. Ja, det är en bra fråga. Faktiskt. Nej. Jag vet inte om det är något som sitter att man vill typ vara som en fågel. Typ vara lite fri och kunna bygga sitt eget lilla bo, men ändå kunna lämna för ett nytt bo och liksom, ja, kanske är något lite därför, jag vet inte. Och man ska alltid finna något positivt i det negativa, tycker jag i alla fall. Att även om man får ett nej så kanske leder det till något annat, till kanske nästa anställningstid. Får man kanske världens bästa jobb. Hade man fått ja på det första så det kanske varit världens tråkigaste jobb. Om man inte hade trivts så hade man själv fått säga upp sig och sådana grejer. Men nu fick man inte det, så kommer man på en ny anställningsintervju och så får man det och bara världens bästa jobb. Så det är som en film som heter Sliding Doors, som handlar om
det är en berättelse när hon tjejen hinner med tåget och när hon kommer hem så finner hon sin kille eller man, jag vet inte vad det är, i sängen med en annan kvinna. Och i den andra filmen, i samma sekvens, så hinner hon inte med tåget. Så hon får inte reda på att hennes kille är otrogen. Så är det liksom hur avgörande, bara en sån här liten att dörrarna slår ihop, hur det kan förändra livet. Så det är rätt så spännande att tänka så ibland. Liksom, vad hade hänt om jag inte hade gjort det? Ja, jag tror jag blev godkänd i alla fall. Jag vet inte om man blir det, ska jag veta. Nej, han, än så länge är han nöjd med mig. Så jag hoppas ju på det. Jag har inte så himla bra telefon så det... Nej. Det är ju ingen teknikfjärr. Nej, exakt. Alltså, du borde ha en bättre telefon nu när du ska ta bilder på Instagram. Så, ja. Jag kan ta ett tag här. Ja, det är vi har ingen brådska. Nej, vi är på väg till Danmark så vi har tid. Ja. Du har 20 minuter där och 20 minuter tillbaka och 10 minuter i hamn. Ja. Då ska vi kunna hitta det. Och då tackar vi för intervjun. Ja, tack. A production of ChristianSchon.com. And if you have a story you want to tell the world, don't miss the opportunity now to contact ChristianSchon.com.